Hej! Ja, ska ni vara med på TV? Vänta. Jag har haft 150 bilar tror jag. Aldrig haft en BMW. Det är konstigt. Ja. Kan inte du säga BMW en gång? BMW. Yes, precis. Gillar du laddhybrider? Kalle i svängen. Ja! Broms och styrgrepp genom förarhjälpen är inaktiverade. Högerdäcken ska av. Det ska av bara! Det här kommer inte gå bra. Det smakar Mercedes. Va? smakar Det Mercedes. smakar Merca, exakt. När man kommer ur kurvan så bara... Fast alla system är avslagna, fast du ska ta ansvar för hela vår färd. Jag har ju tryckt på en knapp och sagt att jag är beredd att ta det ansvaret. De flesta svenskar kommer kunna köra den här bilen på el helt till vardags. För de som köper en billig Kia, de kommer ju ladda nästan jämt, för de vill spara pengar. Här har vi en Kia-ägare. Hur ofta Har laddar du det? regissören en Kia? Jag laddar varje kväll, varje morgon. Du ser. Ja, men du säger, fan. alltså, det är ju jättebra. Välkommen till Förnuft och känsla. Ännu en gång. Det där var väldigt Okej, ska oinspirerat. jag ta lite hårdare? Ja, ta i lite. Okej. Välkommen till Förnuft och känsla med Peter Karlsson. Och Alrik Söderlind. Och idag har vi en bil som är det mer förnuft eller känsla? Det är ju någonting mitt emellan. Ja. Det är en hybrid. Och Fast det- den är stor och svulstig. Du gillar SUVar. Ja, det gör jag. Älskar SUVar. Ja, det gör jag. Ja. Och Men sen jag så har aldrig den haft här- en BMW. Nej, Jag har haft 150 bilar tror jag. Aldrig haft en BMW. det är konstigt. Ja. Den Kan inte frågan- du säga BMW en gång? BMW. Yes, precis. BMW! Den här är 45E. Det är alltså 113 hästar el som är parat med den här sexcylindriga 3-litersmotorn förstås. Då. Ja, Ja. 3-cylindrar 6-litersmotorn. Ja! Det är livet. Ja, och det, vad vill vi säga med det här? Hybrid på stora feta bilar. Är det bra, Är det ja? en motsägelse eller är det bara bra? Det ska vi ta reda på. Ja. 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 Och om den är snabb och kul. Och sen ska vi se om den är en bra familjebil eller Ja. hundbil också. Vi har med oss 2 medhjälpare idag. Det är mycket tjafs om mina hundar ska få plats i bilarna hela tiden, eller hur? Och nu är de Alldeles med. för mycket tjafs om det. Och nu är de med. De Ja, nu är sitter med. här. Ja, Bodil och Svullo. de ser jätteglada ut. Och de har det ganska bra. Är det här deras första hybrid på X5? Eller har det Nej, funnits något mer? de har funnits tidigare också. Samma setup liksom? Ja, fast den fick en större motor nu. En större motor? Ja. okej. Och den har ju faktiskt väldigt lång räckvidd numera. Alltså den tidigare gick ju knappt att använda, men nu går den att använda på riktigt Ja. som elbil. Hur långt går den då? VLTP, alltså officiella siffror, 8 mil. Så 4 då kanske? Ja, nu kommer du köra 6 mil drygt. Tror du det? Ja, tror jag. Om du inte pushar. Ja. Alltså vanlig vardagskörning till jobbet, 6 mil. Du, jag måste läsa lite gärna innantill faktiskt. Från Adrian. Behöver du läsa von innantill? Hooijdonk. Är det en fråga eller är Det är det ett citat. ett citat? Det är ett citat Från någon på BMW? Ja, BMWs designchef. Vad trevligt. Han säger så här: formspråket är robust, tydligt och exakt. Kupén erbjuder ännu mer lyx och intuitiva funktioner. Alltså att de... Varje detalj är ett statement. Jaha du. Jaha du. Det finns någonting intuitivt här, eller Ja, hur? Den här. ja, titta nu när du gjorde sådär, då sänker du volymen. Man gör så här så höjer man volymen. Ja, Man gör så här så byter man låt just det. framåt. Man vill Och jag satt och lekte med det där lite och då gjorde jag sådär och så drog, men då drar man ju tillbaks handen per automatik och då böt jag tillbaka igen. Så de var doink doink. Det var intuitivt. Ja, det var lite för Man intuitivt. liftar med den här. Ja. Gillar du det då? Nej, jag gillar inte det. Jag gillar en liten ratt. BMW X5 presenterar sig som en suverän ledartyp som översätter kraften och dynamiken till ett läckert designspråk redan vid första anblicken. Dessa bilmarknadsmänniskor alltså. Ja. Jag tror att de har sån panik för att de ska bli av med jobbet så de måste sitta och hitta på en massa dumma grejer för att liksom verka som att de har gjort något. Alltså, jag tycker de sänker hela bilen. Ja, men det är samma med blir- Audi och allihopa. Ja. Liksom, du är inne i den 8:e dimensionen. Vad fan, det är väl inget barn de... Släpp greppet. Ja, precis. Sluta. Här är bilen. Bygg bra bilar så köper vi dem. Exakt. Sluta Skriv tramsa. inte om dumheter. Nej. Det går inte. Spar in halva marknadsavdelningarna och sänk priset på bilarna istället. Det är mitt tips. Den här väger ungefär 2,5-2,6 ton. Ja. Tack vare att den har 24 kilowattimmars batteripaket. Det är lika mycket batteripaket som i min BMW i3. Jaså du. Och vilket gör att den ska gå Ja, men typ nu går 8 den mil. nu går den ju på el. Ja, den går på el. Ja. Det är tyst och fint. Jag tycker om den här bilen. Men det jag skulle säga, den väger alltså en halv ton mer än en vanlig bil. Alltså utan det här batteripaketet. Än en vanlig bil. Alltså vanlig X5 40. Ja. Ja. Ett halvt ton. Halv ton. Dra åt helvete.
Och då kan man fundera på, är det smart att släppa runt på ett halvton? Ja, det kan man undra. Ja. Sa flundran. Gäddfisk. Men det är lite roligt att den går Kan på väl el hända, fast den är så sån här lända. stor och fin. Ja, men alltså det är 75% av alla resor som... Kan jag få säga någonting Nej, nu? 75% av alla resor som sker i Sverige är under 2 mil. Vilket betyder att man... Alltså, 75. Japp. Skit också. Var kommer du ifrån egentligen? Norrland. Norrland, säger man så där? Ja. Skit. Hur säger du potatis? Pären. Säger du det? Nej, Du får inte säga det. men det heter så kanske om man ska prata lite dialekt. Ja, men du säger väl inte så? Nej, jag säger potatis. Nej, men du säger skit också. När du Det blir vet jag. riktigt upprörd säger du shit Då också. säger jag pären. Du, jag har ju kört den här bilen några mil. Och jag har ingenting att invända, förutom en sak som jag tycker är jättejobbig. Och det är att jag får lite träsmak i röven. Jag tycker sätena är för De hårda. är för hårda, jag håller med om det. Och då undrar jag så här. Är mjuka säten dyrare än hårda säten? Eller tror biltillverkarna att man vill ha hårda säten? Jag tror att de vill att man ska ha hårda säten. Jag tror att man lurar folk. Den här har ju ett M-paket också. Jag tycker det är väldigt märkligt Jävla att ha ett trams av ett M-paket på en M-paket. 45E. Det kan de ska ha inte som ett ha det. externt, liksom lite så här grejer runt omkring Ja, men- ute. men tar Och man sen inte när det bort- står M, ja vet du vad? Man Nej. gökar sitt eget prestige-grejs lite grann. Prestanda-biten. För att Ja. liksom, här är M. Ja, det är en hybrid som går i 14 km i timmen. Det är inget bra. Men jag vill ha en M-paketet mycket mjukare kostar... stol. Ja, det skulle jag också. Och mjukare nackstöd. De Ja. är stenhårda. Nu är vi alltså ute och åker och Bodil och Svullo ligger i bakluckan. De är tysta. Och de njuter av livet. De har, i M-paketet finns det luftfjädring, det finns diffspärr, bakaxelstyrning och 22-tumsfälgar. Och, Bakaxelstyrning. ja, så att den styr med bak. Ja, jag vet vad det är, men Ja. liksom är det nödvändigt? Ja, men det här är ett stort jävla skepp, den behöver ju komma runt. Ja. Eller hur? Så Säger att du det M-paketet finns ju vettiga saker också i det, men man ska inte heta M-paket i en laddhybrid. Nej, det ska jag inte göra. Tycker inte jag. Jag håller med. Och lite mindre krims, krams. Allting ska vara så jävla invecklat. Va? Det är mycket knappar och grejer på. Ja, Men du gillar de här mugghållarna som har både kylning och uppvärmning? ja, det gör jag faktiskt. Men 2 är lite för lite. Man ska ha 4 mugghållare. Fram! 4 mugghållare fram är Ja. egentligen minimum. Och så finns det laddning till din telefon här också. Det finns laddning, men man kan inte se telefonen medan den ligger på laddning. Nej. Vilket är jävligt irriterande. Ja. Man ska kunna se telefonen när den ligger på laddning. Jag är med på det. Ja, bra. Genomsnittsresan i Sverige är 3,4 mil. Och i och med att den här går då typ 6,5 mil om man kör normalt bara på el, så kommer du alltså komma runt de flesta svenskar kommer kunna köra den här bilen på el helt till vardags. Alltså Ja. alla dagar i veckan. Ja. Men det som är kast med den här, det är att laddtiden, det är runt 7-11 timmar om du liksom ska... För att ladda de här 6 milen. Ja, och det är för långt. Ja, det är jävla dåligt. Det går inte att snabbladda och så kör man vidare, utan den här man stannar... Jävla konstigt att alla har så olika laddtider. Ja, men det är kostnader bara. Alltså hur dyr och fin laddare ska sitta i bilen. Jaha. Och allting är kostnad. Ja, Men jag tycker att den här bilen som är så pass fin och dyr och så vidare, så borde man kunna ladda mycket snabbare. Vad För kostar den här då? bilen, 800-3000 grund. I grund och så Japp. lite tillbehör på det så är man en bra bit över millen. Någonstans runt miljonen, ja. Men den här, samma bil utan den här laddhybriden, den kostar 735 000. Då kan man tänka sig, är det vettigt att lägga 75 000 någonstans där, 70 000 för att få På det där batteriet. Ja, vad tror du? Det beror väl på vad andrahandsvärdet, såklart. Men inte bara det också. För du får, dels får du tillbaka typ 40 000 i bonus på när du köper den. För den är en miljöbil, så du får tillbaka pengar. En ren elbil får du 60 000, här får du runt 40 000 tillbaka. Sen får du mycket lägre skatt också. Ja, det kanske blir billigare längre Så då. att 3 års skatt Det där glömde jag på min, att det var skatt. Du... Den var ju ganska dyr. ja, det är en Q8 ja. Ja. Vad kostar den? Jag kommer inte ihåg. Jag fick faktiskt mail från en bilhandlare som sa att Peders bil är inte påställd. Han kör olagligt. Ja, Mejlar de mig. jag såg det. På de här 3 åren med
bonusen. Om man hur många tror du ens laddar dem? Med bonusen och med lägre skatt så kommer du alltså komma undan billigare på 3 år om du köper den här än om du köper den utan batterier. Ja. Så att den har en bonus. Men hur många, så här då, samvetsfråga. Hur många som köper en sån här bil tror du faktiskt laddar den? Den gamla X5 tror jag inte någon laddade, för den gick väl 2-3 mil någonstans. Det är helt meningslöst, ingen orkar det. Särskilt inte de som kan lägga en miljon på en bil. Nej. Men den här tror jag, när man kan köra 6 mil. Sådär ja, nu ringer det bra också. Stänger inte av telefonsignalen. Det ringer aldrig till mig, eller hur? Fy fan vad pinsamt. Det har du aldrig gjort. Och du tänker säkert svara också. Nej, det ska jag inte göra. Nej, det var tur för dig det. Du har aldrig stängt av, eller haft din telefon igång? Aldrig. Nej. Aldrig. Nej. Jag är ganska seriös. Frågor till Peder. Gillar du laddhybrider? Kalle i svängen? Ja, det gör jag. Jag gillar nog laddhybrider mycket mer än vad jag gillar rena elbilar. För jag orkar inte med stressen av att vara tvungen att ladda. Nej. Och stå någonstans i en halvtimme vid någon laddstation. De här 3 resorna per år man gör kan man inte lägga en halvtimme extra på för att ladda. 3 resor om året. Alltså, Jag som är är lång- globetrotter. Du är globetrotter. Ja, jag är globetrotter. Jag reser jorden runt många gånger per år. Nej, jag tycker att laddhybrid är ganska bra. Ja, men i den här bilen tycker jag att det funkar Ja, väldigt bra. det här skulle funka för mig. I och med att den går alldeles utmärkt. 6 mil Och jag på är ju riktigt. sån, jag åker ju väldigt korta repor. Ja. Jag åker till affären 3 gånger i veckan och så åker jag till gymmet 1 gång i veckan. Och sen så stannar jag hemma helst. Det vi vet är ju att de som köper de här dyra bilarna, de laddar sina laddbilar mycket mindre än de som köper billiga laddbilar. Just det. Ja, så att det är liksom för de som köper en billig Kia, de kommer ju ladda nästan jämt för de vill spara pengar. Här har vi en Kia-ägare. Har regissören en Kia? Jag laddar varje kväll, varje morgon. Du ser! Men Ja, men du säger, fan. alltså, det är ju jättebra. Jävla sosse. Det är så det ska funka, att man laddar sin bil. Först ska man... Miljöpartist. Det är väl jättebra. Det är fantastiskt bra. Herregud alltså. Jo, det är bra. Du ser de här rika... Jag blir chockad när jag hör det här. De här rika människorna som inte bryr sig om någonting. Nej. Vad var det här nu då? Någon jävla rikemansbashing? Ja, för de struntar i att... Han är förmodligen rikast av oss allihopa. Han har ett jättestort fint hus i Saltsjöbaden. Ja, jag har ett radhus. Och jag har en lägenhet. Men han kanske har råd med det för att han laddar sin jävla Kia. Precis. Fan också. Jag laddar i min... Jag måste börja ladda min Kia. Jag har ingen Kia. Jag skaffar en Jag Kia. ska köpa en Kia och ladda den som fan. Du gillar laddbilar. Nu ska vi se här. Varför har du aldrig ägt en BMW? Vad är fel? Undrar Peter M. Det är ett svar fyllt av fördomar. Som allting annat. Japp. Jag har inte gillat BMW och den image som BMW har. Det blir väldigt snabbt en förortsbil för unga män som sitter och åker omkring och i sina M3 och i sina jag vet inte vad. Du vill inte misstas. Jag gillar inte imagen som BMW har haft lite grann. Okej. Då gillar jag andra märken mycket mer. Du menar att det är skillnad på BMW och Mercedes här då? Absolut. Okay. Absolut. Okej. Det tycker jag. Okej. Ja, jag vet inte. Sen vet jag faktiskt inte i övrigt vad det är. Jag tror inte det är någon skillnad där. Men Nej, men du är så fördomsfri. Nej, Alrik, det så tror att jag inte. jag vet inte om du ens får uttrycka din åsikt i de här frågorna. Jag ska försöka ställa ett par frågor till dig, Alrik. Tänk nu på att du har hundar med i bilen. Ingen sån här jävla aktiv körning. Nej, vi ska Herregud! Bodil och Svullo ligger där. Ja, jag hör. Jag kör fint. Jag hör. Jag kör fint. Ska man behöva bli förbannad? Är det smart att köpa en laddhybrid, undrar Jesper? Ja, men det kan det väl vara. Absolut. I det här fallet är det smart för du sparar pengar. Du kommer spara miljö också. Du kommer spara... Alltså, ja, i det här fallet, absolut. Man får 80 liter mindre bagagevolym. Det är egentligen det stora tappet med den här X5. Om man hade haft lust att ha med sig 80 liter någonting. Vilken av såna här storsuvar skulle du välja? Alltså, vi har inte kört Mercedes GLE. Nej. Och jag vill köra X7 och GLS. Okej. De störstaste. Ja, men GLE vill jag köra för den har också ungefär så här lång räckvidd. Den tror jag är jättetrevlig. Den kanske är mer komfortabel. GLE hybrid. Just. Jag vill köra GLE 63 AMG. Ja, det förstår jag. Här är då massa olika lägen BMW har bestämt att man ska må. Då känner man sig lite chefig.
Just. Och vill man må riktigt bra, då sätter man på den. Då sänker den temperaturerna, den ändrar stolsvärmen. Den sätter på stolsvärme Ja. när man är välmående. Då blir det varmt. Fan vad sjukt alltså. Och sen så börjar den massera den om man har massagestolarna. Då masserar den också. Ja, och expressiv, då slår den upp tak och hela faderullan. Så blir det lite kallare. Executive. Temperatur. Ja, då drog den på lite kyligare. Ja. För är man executive, då vill man kyla ner sig lite mer. Sval och skarp. Ja, om man vill må bra, då vill man svettas lite mer tydligen. Håller du på med? Vi ska fixa det här. Vad ska vi fixa? Vi ska få hjälp med att backa. Ja. När vi ska ha backtävling, då ska jag ha en sån här. Kolla nu, jättebra filmkamera här. Ja, men det verkar inte hjälpa för du kör på allting i alla fall. Det är liksom... Jo då, vi är på väg upp. Det är en SUV det här. Man ska köra lite offroad också. Stön. Så, backningsassistent. Backningsassistent. Ja, släpp ratten. Och så nu ska den köra 26 meter exakt så som vi körde hit. Han fegar inte nu då? Nej. Se vad det går. Det här är faktiskt magiskt bra. Ser du? Och den tar kurvan. Bakom mellan de små däcken. Ja, och över dem då, såklart. Om jag gjorde så Ja, går de över. exakt. Så där ja. Repris. Repris! Det är skitbra. Skitbra det här. Ja, men det här är faktiskt en kanongrej. Om man kommer in i ett stort parkeringshus och sen så vill man komma ut därifrån. Ja. Eller någonting annat. Ja, det var jävla roligt det där alltså. Den här är bra. Vad är bättre än att tvätta bilen själv med dessa fantastiska grejer? Jo, det är att ge bort dem. Så först sprayar man 3-4 gånger. Sen så sprider man ut det. Torkar ut det så här ordentligt, fint. Fråga. Ja. Är det okej om man ber någon annan att göra det här? Trots att man har köpt grejerna? Men det här är ju sig... Ja, absolut. Ja, man behöver inte göra det själv. Jag ber mig göra det. Ja, bra. Eller bra, Sebbe. bra, Sebbe bra. är jätteduktig Ja, på... producent Sebbe? Ja, jag har det är hört det så också. jävla bra alltså på det här. Ja, Ska vi prova? ja men förklara hur man gör Bra det. om man skakar om det här också så allting kommer liksom det ska vara. Ja. Så, Ja. och så torkar vi ut det här. Sen så tar man en ren, torr, fin duk. Och torkar det. Mer ut grann. Vad ska man göra för att få det här, Alrik? Man ska mejla till mig, alrik@automotorsport.se, och man ska berätta sitt bästa biltvättartips. Det här paketet som är värt 1394 kronor. Vi har 3 stycken sådana paket. Man får Ceramic Gloss Booster, man får Ceramic Spray Coating, man får en jättefin liten duk och man får en väska att stoppa alltihopa i. Och den här kan man ju även ha champagne i när man har tvättat klart. Ja, 4 ja. Ja. Japp, skicka alltså till alrik@automotorsport.se före 18 april. Och lugna favoriter, det är ingenting att ha när man ska köra bana direkt. Då blir man inte piggare av. Nej, verkligen Okej, hur får man till någon sport? Här Tryck in sportläget. Är det där sport? Sport! Dynamisk chassiavstämning. Avstängning. Avstängning. vore bra. Av med alla system också. Ja, av med allting nu. För fan, stäng av rubb och stubb. Högst upp. Där Det är tur att vi har regissören med oss. har den. Nu du. DC off. Körning, broms och styrgrepp genom förarhjälpen är inaktiverade. Förarhjälpen. Det finns ingen förarhjälp längre. Nej. Nej. Men det, Det här är då... en stor jävla fluga i bilen. den här har 286 hästar där framme. Bensinhästar, rak 6 3 liter. Ja. Sen har den 113 elhästar också. Det är alltså 400 någonting. Nej, 400 horsepower. 394 tror jag totalt. Kom igen! Nu kör vi upp sortläget. Vi kommer att använda all kraft som finns. Det jag tänkte säga det var ett Nu kommer jag ingen vart. Starta! Startknapp. Nu stänger du av den. Skitbra. Känns fint. Herregud, på 12:e försöket. Men du, har du fått av alla knappar nu? Eller? Ja, börja om. Du kanske måste börja om med de där. Jo, sport står det. Sport. Och så trycker vi Sport! Helvete, man sitter högt. Nu är den här laddad den här jäveln. Så nu är DSC off. all el och allting på. Oj, den här har en väldigt läskig grej, märker jag. För först kommer det ingen kraft och sen kommer kraften. Alltså, förstår du? Det här är skojigt för det är inte elmotorn, driver ju inte. Vad högt vi sitter. Vi sitter Ja, sin helvete. det sitter som i luften. Alltså, det är torn känns som att man sitter på. Oj, vad konstig den här bilen är. Den här är inte rolig. Det här kommer inte gå bra. Det smakar Mercedes.
Va? Det smakar Merca, exakt. Nu full gas och sen 2,5 sekund senare kommer kraften. De stora SUVarna, de verkar inte vara gjorda för att svänga och gasa samtidigt. Nej, vad fan är det frågan om? Men i alla fall, det jag skulle säga... Det är en enorm fördröjning. Ja. När man kommer ur kurvan så bara... Fast alla system är avslagna, fast du ska ta ansvar för hela vår färd. Jag har ju tryckt på en knapp och sagt att jag är beredd att ta det ansvaret. Ja, men du får Fan! Du får inte det. Jag börjar bli förbannad. Effekten den går då inte... Det verkar som du vill säga någonting. Ja, effekten går inte direkt till bakhjulen från elmotorn till exempel. Utan man har integrerat elmotorn i den här bensinmotorn. Nu verkar du vara extremt... Jag är överladdad! Ja, jag känner det. Nu kör vi. Klara, färdiga, gå! Åh! Årets långsammaste start. Åh. Och så, Ja, faktiskt. där gick den igång ordentligt, bensinaren. Men den Det här kommer inte vara njutbart, det känner jag direkt. Nej, den här generationen har ju fått tillbaka 6-cylindriga motorn. Ja. Förra hade bara en 4-cylindrig. Jaså du? Ja. Men de har faktiskt mätt upp det där och kommit fram till att 6an tar bättre, har mer vrid och mer kraft. Så att det drar inte mer energi än den 4an som fick jobba hårdare. Du jobbar hårt i alla fall. Nej, men den smakar inte riktigt Merca. Alltså den ger ju effekt. Ja, den ger ju mer effekt än Merca. BMW är ju verkar vara mer fokuserad på körning. Fast det här är ju en laddhybrid. Så den fasen ska köra. Där kom den här fördröjningen. 46-52. Varför går alla bilar på 46 sekunder? 46-52. Vad gick Q8 på? 44? Nej, gick den också på 46? Jag tror inte på 46. Men hur kan alla bilar gå... Funkar den här klockan verkligen? Alla bilar får 5 poäng och går på 46 sekunder. Den här banan neutraliserar alla bilar. Ja, det är faktiskt lite humor i det. Är den för snabba så kommer banan se till att den är för kurvig. Ja. Men det är humor. Ja. Men jag vill prova att köra den här på el bara. Ja, just det. Det ska bli spännande. Ja, just det. Det har vi ju gjort, ja. Yes. Det gjorde vi ju med Taycan, va? Ja, det gjorde vi med Taycan. Den var bara på el. Den var bara på el, ja. Så den körde vi elma på el. Nej, vi körde det med... Snabb. Vi hade någon annan hybrid. Vad var det för? Panamera. Den körde ja. på el. Så var det, precis. Min lilla i3 körde vi också bara på el. Precis. Maximal körning med eldrift. Reducerad effekt och hastighet. Det kommer gå långsamt. Då ska den inte slå över på... Den kommer... men så kommer det ge sig. Är du beredd? Jag mår redan innan start illa. Varför då? Du har kört så illa. Ja, för att jag själv liksom... För att jag var illamående av min egen körning. Klara. På era platser. Du sitter inte som du skulle liksom ge dig iväg för start på direkt. Du sitter och halvsover. Jag har kört 2,5 ton stor tung SUV med 113 hästar. Klara, färdig, gå! Jag tror att jag är liksom... Är det här fullt? Jag är taggad. Men den svänger ju... Oj. Herregud, du höll på att köra av i alla fall. Oj, jäklar. Det här känns verkligen som att däcket ska av där. Ja. Men styrningen är lätt. Här händer ingenting kan jag säga. Är det full gas nu? Ja. Jävlar. Det går inte fort. Nej, men eller så är det här precis lagom med hästkraften. Sjuka är att jag tror inte det går så jävla mycket långsammare. Oj, där vaknade han till tyvärr lite grann. Gjorde den? Ja, nu får jag slå av. Jag trycker där. Ja, du får en straffsekund. Nu är den tillbaka. Den är tillbaka. Det här är ju inte kul. Nej, det låter illa. Kom igen. Stopp! 52-11. 52-11, det var fan inte bra. Jag måste veva ner rutan. Alltså, fy fan, jag spyr. Det var inte... Ja, nu, vi släppte inte ut ett enda gram koldioxid. Nej, kul. Bra. Det är bra. Det gick. Kan vi göra något annat nu? Vi har under minuten. Under minuten? Ja. Under minuten på ringen. Det är inte så jävla dåligt. Jag tror vi kör ut den här på landsvägen istället. För jag tror den görs lite bättre där. Jag gillar stora bilar. Därför gillar jag den här. Jag gillar den här generellt. Det finns högre betyg att ge. Jag tycker inte om stolarna. Jag skulle ju välja X5M. Kanske framför hybriden. Men den får en 7,5. Det är ett bra betyg tycker jag. Ja, det tycker jag.
Ja, men vad fan, det är en stor bil med massa så här tjofräs. Och massa förnuftiga grejer också, som ett batteri där bak i. Och... Ja, jag tycker 7,5 poäng. Den får det för att den är stor och ball. Jag tycker den är lite snygg också, den nya fronten. Nej, men den här är bra. Den är bra. Jag gillar växelspaken, jag tycker den ser lite fräsig ut. 7,5, det är bra poäng. Fan, det var rätt högt känner jag nu. Jättehögt. 7, nej, jag ändrar mig till 7. Nej, 7,5 var alldeles för högt. Men 7 får den. Jag var tvungen att tänka efter lite. 7 points. Ja, men jag kan, i och med att det är en laddhybrid, jag är inte egentligen en laddhybridsförespråkare, men i det här fallet var absolut mycket smartare. Jag tycker du ska tänka om där angående laddhybrider. Det är så jävla smart. Jag tycker det är just nu, as it is, bästa alternativ. I den här klassen just nu, och i och med att den går så pass långt så man kommer använda den. Ja. Så tycker och så när batteriet är slut så kickar motorn in och så åker man vidare på den. Ja, skitbra. Funkar jättebra. Ja. Jag kan ge den 5,5 då. Det var bra. Oh. Visst var det bra? Vad ska du säga för negativt om den då? Du har inte sagt något negativt. Jag vet inte egentligen. Den har ett sämre bagageutrymme om man nu ska vara så jäkla... Men det spelar ingen som helst roll. Nej. Alltså den är inte... Den kunde varit ännu mer komfortabel. Oj, det är värsta soltaget där vi har... Ja, vad fan trycker man på för knapp då? Hålla. Tänk på exponeringen. Ja, exakt. Nu skulle jag få förekomma dig och säga nu kommer den jävla regissören bli förbannad för jag ändrar exponeringen på filmen. Nej, men det är en jättebra stor bil. Så är det. Ja. Och den går bra. Men vi ska jämföra den mot Mercan. GLE ska vi köra den mot. Vad har... Och Q7 finns det något som heter också. Japp. Så vi måste göra en liten competition. En competition! Vi kommer mäta allting jättemycket och räkna på all ekonomi. Men det får du göra i tidningen, inte när tidningen jag är inblandad. I tidningen gör vi det. Ja, det där får du göra med någon annan. Exakt. Allt det där mätande och skiten. Åk hem nu. Vi drar och käkar. Ja, det gör vi. Ja. Tja. Tja.